Vi kommer köra på några berg och i sand och i regnskogar och äta speciell mat. Harald är 6 år. Snart ska han ut på sitt livsäventyr. Tillsammans med lilla syster Thea, mamma Ida och pappa Jörgen ska han ut på en lång bilresa. Från Kulladal i Malmö till Kapstaden i Sydafrika. Under 10 månader ska de resa 4000 mil genom ett 20-tal länder. Och Haralds kompisar i förskolan, de är förstås nyfikna. De vet inte riktigt det så mycket och de vet inte att vi ska visa upp den. Men om de hade vetat det så hade de nog tyckt att det varit coolt. Vi har rest mycket båda två och jag har kört genom Centralamerika, eller i alla fall delar av Centralamerika på motorcykel och Mexiko och sådär. Med familjen har vi var i Asien i knappt 2 månader, när var det 2014. Och reste runt i Thailand, Vietnam, Dubai, Hongkong. Vad tror ni Thea och Harald lär sig av det här? Framförallt så är vi ju tillsammans som familj. Det är mycket det vi har saknat tidigare när vi har jobbat heltid båda två och kört och lämnat och hämtat. Och det var väl det som fick oss i stora sträck i oss av att vi ska komma närmare varandra. Sen är det ju hela upplevelsen att alla inte har det som vi har det. Att man får perspektiv, att det kanske inte är så vettigt att gnälla på vissa saker som man gnäller på i Sverige när man har sett hur andra har det. Det kan finnas många rätt och fel. Ja. Jag kan trycka till och vänta.